Jag är, som ni ser, en gammal ek. Har stått här i lite över 800 år. Sett en hel del, som ni förstår. De sista 100 åren har varit ganska intressanta. Det har varit så mycket ungdom här. Trevlig och bra ungdom. Men nu är de borta och jag vet inte riktigt hur det kommer att bli här. Johanne Lund är sålt. Just nu är allt ganska tyst och stilla. Man står här och minns hur det brukade vara. Jag minns Jan till exempel. En pojke uppifrån Norrland som gick igenom det här teologiska institutet. Han var en av de allra sista. Hej. Är du också i Stockholm? Ja, jag har varit här i 3 år. Jag kom hit direkt efter lumpen. 3 år? Är det så länge sedan? Vet du, du är den första killen på luckan jag har träffat på hela tiden. Säger du det? Och du har bott upp i Norrland, va? Ja, i Luleå. Jag tog min ingenjörsexamen där och sen så fick jag jobb där uppe. Men du då? Jag jobbar på gatukontoret. Jag är i väg och vatten, vet du. Och du har sysslat med elektricitet, va? Ja. Jag höll på med teleteknik och så började jag med data, men nu har det blivit liksom uppbrott från alltihopa. Jag ska bli missionär. Är du alldeles för... Nej, förlåt. Ja, jag har nog tyckt själv ibland att jag har varit vrickad, men det är så. Hela världen skriker efter mening och gemenskap. Du minns, jag var inne på den kristna linjen och så kände jag att Gud kallade mig att gå in i heltidstjänst. Och nu går jag på Fosterlandsstiftelsens missionsskola, Johanne Lund. Säger du det? Där kommer mitt tåg, hörru. Jag måste kila. Vi ses, Lund. Ja, det gör vi. Hej! Jo, det är riktigt. Jan Andersson skulle gå missionsvägen. Det är många 100 ungdomar som under årens lopp utbildat sig till missionärer här på Johanne Lund. Hur man blir missionär? Det kräver en ganska mångsidig utbildning. Språkstudier, bibelkunskap, talarträning och mycket annat. När vi behandlar stiftelsens historia så ska vi komma ihåg att det främst är 2 personligheter och 2 viktiga kyrkohistoriska skeenden som har satt sin prägel på stiftelsen. Det är Luther och 1500-talets reformation. Och det är Rosenius och den nya evangeliska väckelsen under 1800-talet. Det som förenar dessa bägge åt, det är ett gemensamt grundtema, nämligen frälsningen genom tron alena. Börja med äng, äng. Thank you.
att det finns olika stilarter i det engelska språket. Och vi nämnde till exempel det religiösa språkbruket. Vi har här en bok som innehåller det religiösa språket och vi ska be Bengt att läsa ett stycke där. Det blir benediction och sen får Mats fortsätta med ett annat stycke. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Ghost be with us all evermore. Amen. Fortsätta vår genomgång av grundtexten i Markus evangeliet. Vi hade ju hunnit i det sjunde kapitlet och ska idag börja på vers 24. Den här perikopen hos Markus, den handlar om hur Jesus kommer till Tyros område, hur han där möter en kvinna av syrofenisisk härkomst, alltså en utanför det judiska samhället, hur hon ber att han ska bota hennes sjuka dotter, hur han svarar: det är icke lovligt att ge brödet, ta brödet från barnen och ge det åt hundarna. Och så kommer kvinnan stå ödmjuka svar, också äta ju hundarna allenast av de smulor som faller från deras herrars bord. Så då kan du, Ödling, börja och läsa här i den 24 versen i den grekiska texten. Och sen översätter vi den senare. Varsågod. Aketen de Anastas apelten eis ta orea tyro. Kai eiselton eis och kian och denna ätelen gnonei. Ja, nu kan Jan Andersson fortsätta att läsa vers 25. All eltys akosasa gynäperi av to. Es eiken to tygatrion av tes pneuma akatarton. Men Gud vare tack, som i Kristus alltid för oss fram i segertåg, och genom oss allestädes utbreder hans kunskaps vällukt. Ty vi är en Kristi välluktande rökelse inför Gud, både ibland dem som blivar frälsta och ibland dem som går förlorade. För dessa senare är vi en lukt från död till död, för de förra är vi en lukt från liv till liv. Vem är nu skicklig här till? Det är ett väldigt livsprogram som Paulus ställer en kristen inför. Alltid fram i segertåg. Allestädes spridande Kristi kunskaps vällukt. Väl må han sätta frågetecken härefter. Vem är nu här till skicklig? Men följer vi Paulus ett stycke längre fram så rafnar frågetecknet. Det blir istället ett strålande utropstecken. I nästa kapitel kommer han nämligen fram till ett svar på frågan om vem som är skicklig. Ett svar som förvandlar det skrämmande livsprogrammet till ett härligt löfte för livet. Icke som om vi själva vore skickliga att ens tänka ut något. Så som kommer det från oss själva. Den skicklighet vi hava kommer från Gud. Var alltså redo till strid, skrev aposteln. Det innebär att Kristus kallar oss till en ständig strid. Man skulle kunna uttrycka det så, att leva som en kristen är att vara i en ständig värnplikt.
Vad Gud alltså har velat säga oss genom detta sitt ord är att vi alla är kallade till helig tjänst, att ingen får draga sig undan och att den som överlåter sitt liv i Guds faders händer får ett hjärta ständigt fyllt av glädje och segerkraft. Amen. Ja, jag vill tacka Anders för bevisen här. Och nu ska vi höra vad ni andra har att säga om den. Varsågoda. Ja, om jag ska säga någonting så tycker jag nog att det var lite mycket predikoton. För det här är ju så, i alla fall det här med frälsningen och Kristus, det är ju så verkligt som någonting annat som vi talar om dagarna. Så att jag förstår inte varför han behöver ha en så märkvärdig ton just då. Han skulle inte ha sagt att bara vi blir kristna så allt frid och fröjd. För så är det ju ändå inte. Men han kunde ha sagt att fastän det inte bara är frid och fröjd att vara kristen, så är det ett spännande och rikt liv att få tjäna Kristus. Det svagaste med predikan tyckte jag var att Anders inte riktigt fick fram att frälsningen inte beror på vad vi gör och vad vi försöker, utan att det helt beror på vad Kristus har gjort. Jag tror att det är en speciell uppgift för oss inom stiftelsen. Och jag undrar om vi har någon uppgift mer om vi inte kan betona den saken. Ja, om den där kritiken som Leif kom med är riktig, så tycker jag att det är en väldigt allvarlig kritik. För jag tror också att om vi tappar bort ur vår förkunnelse vad Gud har gjort för oss i Kristus, då tror jag inte att vi har något budskap kvar. Ja, som Leif sa så skulle han ha betonat klarare att till Gud får vi komma precis sådana som vi är och inte sen vi har snyggat upp oss så mycket. Och sen fick han ju fram väldigt bra att som kristna är vi värnpliktiga, det vill säga att meningen med vårt liv är att tjäna. Gode Gud välsigna Martin i Jesu namn. Amen. Varsågoda. Mycket av den fostran som Johanne Lund gett sina elever har legat på den kamratliga gemenskapen. Måltidsgemenskapen är viktig. Och kamratskapet mellan lärare och elever har också utvecklats. Den kan behövas. Inte minst i de praktiska övningarna. Jag tänkte att vi skulle börja med Jesus min herde idag. Det är nummer 14 i den där sångboken. Här får vi ton. En stilla dag för andliga samtal och förnyelse kom då och då in som värdefulla avbrott i terminen. När vi mediterar inför den här texten så ska vi ställa tre frågor. För det första, vad har vi att tacka för? Och så tänker ni över det. För det andra,
Vad har vi att bedja om? Och för det tredje, vad har vi att bekänna när vi läser den här psalmen? När ni nu har tänkt igenom de här tre sakerna så kommer ni tillbaka hit. Vi säger om 2 timmar, det blir alltså 3. Och då ska vi berätta för varann vad den heliga ande har kastat ljus över. Och då tror jag att vi kan gå var och en till sitt. Välkomna tillbaka. Det ska bli roligt att höra nu vad Gud har uppenbarat för er i den här texten. Vad har ni exempelvis fått att tacka för? Ja, jag fastnade särskilt för den här 6:e versen. Stora är och det under du har gjort, Herre min Gud, och de tankar du har tänkt för oss, dig är intet likt. Jag ville förkunna dem och tala om dem, men det står icke till att räkna. Jag satt ute och mediterade, och när jag kände solstrålarnas värme mot mina kinder och när jag såg det påbörjade lösbrittningen och när jag hörde fågelsången runt omkring mig, så upplevde jag något av det stora under som Gud har gjort i naturen. Jag har tänkt på samma vers som Bengt, men jag har tänkt på det under som har skett i mitt liv, att jag har fått uppleva frälsningen. Jo, det är någonting som jag också är tacksam för. Men just den här versen gav mig en del problem. De tankar som Gud har tänkt för oss, vad kan det vara för slags tankar? Är det någon som har någon mening om det, David? Jag tycker det är stort. Att se är att Gud har tänkt för oss. Detta visar att det finns en plan med mitt liv. Men inte alltid gick det lika stillsamt till. Det måste jag nog i sanningens namn tala om. En gång om året utbröt bland annat det stora vattenkriget. Ta en liten inspektion nu idag. Jaha, det stämmer nog. Ni är välkomna att stiga in och titta på det hela. Varsågod. Byggde med högt i taket förut. Ja, det måste man hålla med om. Och det är matsalen här, förstår jag. Ja, det är den matsalen som vi håller till i vanligtvis. Vad är det för personer som är porträtterade här på väggarna? Är det styrelseledamöter i er organisation? Nej, det är det inte. Så många styrelseledamöter har nog stiftelsen aldrig haft. Vi kan istället säga att det här är en del av den armé som har gått ut ifrån Johannelund. Somliga har gått till Indien och andra till Afrika. Och en del har fått sina gravar där.
Ja, man måste ju förstå att det ligger en mycket stark identitet bakom när man ger sig ut på det här viset. Vad sysslar ni med här idag? Vi är här från gatukontoret och inspekterar. Vi ska ju överta alltsammans. Ja, gissa om vi är ledsna för det. Mm. Men hör du, vad är det här för prylar? Kör ni med sånt här på det här fromma stället? Ja, vi ska spela mot Lidingö missionsskolan idag. Jaha. Men inte har rektorn tid att gå och dola med er idag inte. Han ska vara halvback i laget. Vi ska sätta fart. Bra, hej. När jag kom hit, då var jag så säker på att jag skulle bli missionär. Men nu på sista tiden så har jag börjat undra om det verkligen är riktigt. Jag tycker att Sverige är ett missionsfält. Och jag undrar om inte ungdomen här hemma är det verkliga missionsfältet. Det finns väl ingen på det här stället som inte har haft sådana där problem att kämpa med. Jag minns ju första året jag var här så var jag ibland alldeles helt förtvivlad. Jag tyckte att jag hade förlorat tron och mötte en massa problem som jag aldrig hade tänkt på förut. Men jag tror efteråt att det var något nyttigt det där. Jag var förresten och talade med rektorn och det tyckte jag var bra. Ja, jag kanske ska gå och prata med honom jag också. Ja, du hade bett om ett samtal. Jag tycker att vi tar det nu här. Ja, jag har gått och grunnat på en del på sista tiden. Jag har känt mig väldigt osäker om Guds kallelse och hans plan med mitt liv. Mm. Och du vet ju att jag alltid tänkt att bli missionär. Men nu på sista tiden så har jag varit på en del ungdomsskolor. Jag har träffat så många ungdomar som har haft det väldigt svårt att vara i verklig nöd. Och jag har känt ett behov att kunna hjälpa dem där. Och därför så har jag börjat tänka att kanske jag skulle stanna här hemma som ungdomsledare. Mm. Är du absolut säker på att det är det rätta, att det är Guds vilja? Nej. Mitt i alltihop så är jag faktiskt osäker också. Mm. Det enda jag då kan råda dig till, det är att fortsätta och bedja till Gud för att få klarhet. Jo, jag vet nog att det är det jag måste göra. Att det är det riktiga. Valborgsmässoafton var alltid en stor dag här på Johannelund. Ibland höll man rent av på att bli svedd i barken. Men ändå kommer man att sakna de där festligheterna. Hoppa och slå, hoppa och slå.
Ikväll tänds valborgsmässoeldar runt om i vårt land. Det leder tankarna till Jesu ord i Lukas evangeliets 12:e kapitel. Jag har kommit för att tända en eld på jorden. Det är en eld som han vill tända i våra hjärtan och som vi är kallade att föra vidare. När det nu är sista gången vi är samlade till valborgsmässofirande här på Johannelund, så kan vi inte annat än tänka på de många som under årens lopp har lämnat denna plats för att gå och stad med evangeliebudskap ut i svenska byar och städer och till främmande länder och folk. Det har fört elden vidare. Nu är det vår tur. Nu är det oss kallelsen gäller. Och nu är det vi som har anledning att be: Herre, tänd din eld i våra hjärtan och låt oss få föra den vidare ut. Med Gud och hans Så kom våren och sommaren på allvar, och med den Fosterlandsstiftelsens stora årskonferens. Då vill jag lova att det blev folk här ute. Tjenare, tjenare. Hur är det med missionären då? Tack, du är bra. Ja, du säger att jag är parkeringsvakt här. Vi har ju missionsmöte. Ja, jag var nyfiken på vad ni hade för er där uppe, så jag var och kikade på er en stund. Jag måste säga att det var en märklig samling. Märkligt? Ja, det är det minsta man kan säga. Det här missionsmötet har pågått sedan 1865. Jag måste säga att jag är imponerad av en massa människor som tycks vara gripna av en stor sak. Och så fick jag höra vad kollekten blev nyss. Uppriktigt sagt så tyckte jag att du var en idiot när du gav dig in på det här. Men nu förstår jag dig när du säger att du vill bli missionär. Du, jag ska nog inte bli missionär. Ja, men du var ju så säker.
Du ser, jag får tänka om. Jag börjar mer och mer tycka att gamla Svedala är ett missionsfält. Och det är ingenting ungdomen idag så mycket behöver som just Kristus. Men hur går det med afrikanerna då? Oroa dig inte. Det är nog en avvägningsfråga det också, fast det är en annan som håller instrumentet. Den här grabben, han tänkte bli predikant hemma i Sverige, men han ska bli missionär. Så han åker till Uppsala för utbildning. Och själv ska jag åka till Hagaberg. Det är vårt institut för ungdomsledare. Hörru, du kan komma och hjälpa oss med serveringen uppe i köket. Okej, jag måste kila. Hej med dig. Hej då. Kriser är väl inte något så ovanligt, varken för enskilda eller för institutioner. För institutionen Johannelund lär en fortsättning följa, enligt vad förre rektorn Torsten Nilsson berättar. Vad vi har kunnat visa här är lite grann av utsidan av verksamheten här på Johannelund. Insidan är mycket svårare att visa. Och nu står vi inför uppbrottet. Verksamheten här kommer ju i fortsättningen att förläggas dels till Hagabergs folkhögskola och dels till vårt nya institut i Uppsala. Och det är klart att det känns vemodigt att bryta upp ifrån en plats som är så späckad med minnen från över 100 års missionshistoria. Och ändå, det viktigaste av allt, det är ju om vi kan ta detta uppbrott som ett uppbrott på Kristi kallelse. För då är vi säkra på att den offervilja från missionsfolkets sida utöver hela Sverige som hittills har burit upp arbetet vid Johannelund, att den ska följa oss också i fortsättningen. Och vi är också säkra på att på samma sätt som Kristus under de gångna 100 åren har kallat unga människor i sin tjänst här hemma och ute i missionsländerna, på samma sätt ska han göra i fortsättningen också. Det enda viktiga, det är till sist, både för oss som skola och som missionssällskap, det enda viktiga, det är att tjäna Kristus och hålla fast vid hans ord och evangelium. En dag är Jan och hans kurskamrater färdigutbildade. Varje år när en grupp Johannelundselever var klara att gå ut i livet brukade de avskiljas vid en stor högtidsgudstjänst. Kära vänner, på denna dag och i denna stund, när ni står beredda att motta vigning till direkt tjänst i Guds rike, kan det vara nyttigt att besinna vem det är som står bakom allt det i ert liv som fört er fram till den här stunden. Och än mer, vem det är som står bakom och över det väldiga sammanhang i vilka ni mer formellt ska införsättas genom vigningsakten här idag. Och nu har jag att till er ställa de frågor som av Evangeliska Fosterlandsstiftelsens styrelse uppställs till besvarande av dess medarbetare i inre och yttre missionens tjänst. Eder Mats Andersson, Jan Andersson, Lennart Johansson, Bertil Olin, Bengt Persson, Assar Örenfors, Karin och Lennart Persson, Märta och Nils Rönnbäck, frågar jag: är ni villiga att av kärlek till Herren och av nitälskan för människors frälsning vara förkunnare av Jesu Kristi evangelium? Ja. Vill ni därvid träda i Evangeliska Fosterlandsstiftelsens tjänst och utöva er verksamhet på den evangelisk-lutherska bekännelsens grund och i överensstämmelse med Evangeliska Fosterlandsstiftelsens stadgar? Ja. Vill ni i er egenskap av själasörjare lova att icke röja vad som meddelas er i förtroende eller under vikt, samt underkasta er de bestämmelser i anslutning härtill
som Evangeliska Fosterlandsstiftelsens styrelse utfärdat. Ja. Då ni nu förklarat er där villiga härtill, som mottag Evangeliska Fosterlandsstiftelsens uppdrag att vara dess predikanter och missionärer i Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Så kasta nu inte bort era frimodighet, som ju har med sig stor lön. Vi behöver nämligen ståndaktighet för att kunna göra Guds vilja och få vad lovat är. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn. Tillkomme ditt rike, ske din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd, giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Med den gudstjänsten upphörde Johannelunds teologiska institut. Vi gamla ekar här ute tycker nog att det är lite synd. Men det som varit skolans mål och mening ska leva vidare. På nya platser, med nya generationer som vill ta ansvar och bygga vidare för Guds riket.